Jenny Svender, jobbar på Riksidrottsförbundet med jämställdhet och genusfrågor. Och Riksidrottsförbundet har ju som mål att till 2025 ska vara minst 40 procent både kvinnliga och manliga ledare. Hur jobbas det konkret för att uppnå de här målen? Det är flera olika åtgärder som görs inom ramen för ett intensifierat jämställdhetsarbete. Dels handlar det om att vi på olika sätt försöker styra verksamheten åt ett visst håll. Vi har ju tydliga jämställdhetsmål som du nämner. Vi försöker också med ekonomiskt stöd hjälpa de förbund som vill ha stöder här och göra aktiva åtgärder. Sen är det ju en kunskapsfråga till stor del och då har vi ju dels utbildningsmaterial som är framtagna, inkluderande idrott.se. Heter det. Och också en utbildning som särskilt fokuserar på frågor om bland annat kön och jämställdhet men också andra inkluderingsaspekter. Och så försöker vi i hög grad att följa upp vårt arbete. Alltså ta reda på statistik så att vi inte sitter och gissar. Både på hur det ser ut men också vilka effekter de olika åtgärder och insatser vi gör får. Hur ser det ut just nu? då? Är det fler män än kvinnor som är ledare på högre positioner inom svensk idrott? På en aggregerad nivå kan vi säga att det är det. Sen är det lite förenklat, därför att det ser väldigt olika ut i olika delar av idrotten. Dels så är det en fråga om på vilken idrottslig nivå vi pratar om. Ju högre upp i någon slags elitverksamhet, desto fler män. I barn och ungdomsverksamheten kan det se mer jämställt ut. Sen är, det också, är också frågan om vilka idrotter vi pratar om. Där är det lagbollidrotter, som har en väldigt traditionellt sett manlig norm, har fler män som ledare. Medan andra individuella idrotter eller traditionellt kvinnligt kodade idrotter har betydligt fler kvinnor som ledare. Så det ser olika ut och det betyder också att vi måste jobba olika med frågan. Är det olika på hur en man och en kvinna jobbar som, som ledare? Det finns inga studier som säger att det skulle finnas ett så kallat kvinnligt eller manligt ledarskap utan det är benämningar som vi har knutit till ledarskap. Eh, utan det handlar snarare om vilken person man är, eh, vad man tror på i sin ledarfilosofi och så. Så att det blir lite missvisande att prata om ett kvinnligt ledarskap därför att skillnaden är större inom kön än vad det är mellan kön kan man säga. Och motsvarande då bland män. Om man tar mottagaren då, behöver ett det ett fotbollslag med tjejer har samma ledning som ett fotbollslag för killar. Eller en, en skidåkare på, på killsidan och en kvinnlig skidåkare har samma ledarskap. Eller behöver de olika för att kunna prestera på sin egen optimala nivå? Då skulle jag säga att det är, vi kan börja i det sista. Så att olika individer behöver ju olika saker, för att vi är olika som individer. Man söker olika saker för att prestera bäst, må bäst och trivas bäst. Sen kan det ju vara så att vi, för att vi har socialiserats utifrån någon idé om att kvinnor och män är på ett visst sätt och flickor och pojkar, så är vi tränade i olika saker. Vi har olika förväntningar på oss hur man ska vara och eh, det kan ju spela roll för vad jag ty tycker mig behöva och söka. Sen finns det ju saker som såklart kvinnor har vissa erfarenheter av för att man just har varit kvinna inom idrotten och vissa erfarenheter som män har för att de har varit just pojkar och män inom idrotten. Och det är klart att det spelar roll om det finns en viss igenkänning. Men det finns inget liksom som är av naturen givet att det skulle vara knutet till att flickor behöver kvinnor och pojkar behöver män. Stort tack. Tack.